Hallå där! Skoffert här, som ni kanske ser nu. Hej, hej! Hej! Du? Ja? Grattis! Tack så mycket! Woo! Till 100 000... Nej, 1000 prenumeranter. Ja, alla 1000. Åh, ja. Oh, jag är så nöjd så. Det är så kul. Ja. Får ta hand om dem så de växer. Mm-hmm. Det är inga större problem, det fixar du lätt. I will. Ja. Tack vare er så har jag ju faktiskt vuxit ganska snabbt där sista tiden. Så. Ja. Lite har vi nog hjälpt dig på traven. Så. Ja, men absolut. Hade du varit riktigt kass så hade du inte fått några. Stämmer, sant. Ja. Nej, men man får tacka bock då. Ja. Hej, hej! Ja, men tjenare! Grattis på prenumeranter! Vi får på jättemånga prenumeranter som är 5000! Yay! Och får jag paket nu? Ja, det är ingen med mig så jag lånar den och kastar den på dig. Det där fick du från mig! Nej, vad är det här? Grattis! Du får kött färslimpa en steak. Oh, nice! Ja, och poison gland. De där var de finaste. Ja, nej, men det, grattis! Det grattis var på alla prenumerantare. Ja. Men det har ju gått fort. Det har gått väldigt fort, men det är nog mycket tack vare er och alla andra spelare som är lite större på YouTube och sånt. Till exempel inviten här till Majera var ju ett lyft. Så det tackar vi för. Ja, jag visste inte ens om att det fanns paket. Åh, oh, man kan sätta ut det. Jag tittar. Men det finns ingenting i det, eller? Ja, det hoppas jag. Så, ja, nu fick jag. Händepöl. Ja. Ja. Sista paketet! Hej! Ha det nära! Tack så mycket, tack så mycket. Gratis. Vi på Epicraft önskar Toffe Backlin grattis till 1000 prenumeranter. Ett fyrfaldigt leve, han leve. Hurra! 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 Grattis till 1000 subs! Ska du irra runt där eller ska du stå stilla? Ja, men snälla människa, kan jag få stå vad fan jag vill eller? Jävla. Det är smidigast om vi står nära varandra så han ser oss båda. Så. Bara en idé sådär alltså. Ja, jag måste stå nära det så okej då. Det gör du inte med glädje så att säga. Äpple. Nu är det ju här för att vi är här för att, nu är det här, vi är här för att tacka, vi är ju tacka och tacka. Vi är för att gratta Toffe Backlin till 1000 subs. Ja, grattis Toffe. Hej, tack ska du ha. Spruta potatis överallt. Okej. Tjena, Raimdon här. Jag ville bara gratta Toffe på 1000 subs. Vart är du då? Nej! Vad var det där då? Oh. Kan man ens slå för, någon ja, som är i för i bubblorna. Du ser bubblorna från henne. Där är bubblorna. Ser du bubblorna? Nej. Eller där. Oj! Nu! Nej! Ja, men... Jag skulle ju bara slå efter henne. Nej. Jag har nog aldrig jobbat så hårt med någon annan än er. Lena brinner. Fick du en träff på? Går det att slå då? Kan någon plocka upp mina grejer? För jag vet inte om Tajin fick upp mina andra svärd och sånt. Nej, jag har mitt eget svärd bara. Ja, vad bra. Då har jag tappat allting. Vilket jävla krigsskrik du hade då. Min höst. Min höst. Okej. Står vi bra flytta, nu? Flytta på er, jag ska synas fan, här. Fan vad du håller på! Hörru! Men... Hej! Grattis! Till! 1000! Prenumeranter! Juhu! Yay! Åh, oh, smäller det raketer också? Jajamän! Gej! En häst. Helvete. Jävla ska dö. Va? Nej! Jaha. Det där var ju inte kul. Va? Grät. Jaha. Det är bara jag. Det kan jag också säga. 2-1. Grattis! En var 3, en var 2. Grattis! 1000 prenumeranter! Oj, jag föll!
Grattis! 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 Tjenare, Toffe här. Och som ni kanske har förstått så har jag dinga 1000 prenumeranter och det är så jävla häftigt! Oj! Jag är riktigt glad där. Det är sjukt. Det har gått så sjukt fort. Det är jättekul är det. Så att, ja. Tack så jättemycket. Tack till alla som är prenumeranter. Och, ja, jag älskar er. Det här är riktigt roligt det här med YouTube. Så, ja. Som sagt, jag vill verkligen tacka alla som har hjälpt till och gjort de här små filmerna också. Det har varit lite hetsigt, jag hade inte riktigt tid på grund av en sak, en lite tråkig nyhet som jag har. Jag har fått reda på att jag kommer börja arbeta på mitt vanliga jobb mycket, mycket tidigare än vad jag hade planerat. Det var sagt att jag skulle börja någon gång i april, men nu är det så att jag kommer börja måndagen den 9:e, tror jag det blir. Ja, på måndag, nära 9 i alla fall. Jag kan faktiskt kolla upp det snabbt. Jo, det stämmer. Måndag den 9:e. Så att jag kommer tyvärr behöva trappa ner jättemycket med YouTube. Jag har inte tid. Det finns inte en möjlighet. Kanalen kommer absolut inte dö. Jag kommer lägga ut klipp så fort jag kan och har möjlighet. Och jag kommer även att spela väldigt mycket, eller den mån jag kan, på lediga kvällar och eventuellt någon ledig helg sådär om det blir. Så att jag kommer fortfarande spela och det kommer väl bli lite mera som ett, vad ska man säga, att jag visar vad jag har byggt mera än att ni får följa med på det jag faktiskt bygger, tyvärr. Men så måste det bli, jag kan inte göra så mycket åt det. Men ja, då vet ni det att min kanal kommer bli mera inaktiv. Den kommer inte att bli nedlagd eller helt inaktiv, utan den kommer trappas ner lite grann bara. Men hur som, tack så jättemycket för 1000 prenumeranter och vi hörs i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej då!